Ja, Felix Michel blir seger med 3-1 mot den österrikiska liga 7:an TSV Hartberg. Du ligger bakom samtliga 3 mål, du gör rätt, du fixar straff och du spelar fram till ett mål. Men innan vi pratar om din insats, berätta, vad säger du om lagets prestation? Jag tycker att vi spelar bra som ett lag. Vi jobbar tillsammans, börjar känna igen oss nu lite från förra året. När vi går i press, går vi i press. När vi faller. Vi jobbar verkligen som ett lag, vilket är väldigt viktigt. Berätta, hur vanas det österrikiska motståndet? Alltså, de var ju bra, absolut. Vi är mycket mer effektiva än dem idag. Vilket gör också att vi vinner matchen. Annars är det rätt så jämnt, 50-50 boll och sådär. Spel på naturgräs, hur var det? Inte jättebra plan, men det är ju samma för båda. Men skademässigt jätteskönt. Som jag sa, du ligger bakom samtliga våra 3 mål. Ta oss igenom dem allihopa. Första hörna kommer in perfekt, skjuter in bollen. Jag är där jag ska vara. Andra assist till det är Kerfala som gör en bicicleta först som kommer till mig. Och jag försöker skjuta in den mot bortre och han är där, så det blir en assist. Det var menat liksom, assisten såklart. Och sen tredje så drar han ner mig i straffområdet. Så fixar jag straff. Yes, thank you. Ja, sen gör jag precis som du säger. Kommer jag av mig här. Ja, men annars, alltså, vi kommer ju annars in till den här matchen med en ganska så svag prestation, får man säga, mot Västerås. Känns det som att det här var ett klart steg tillbaka mot där vi ska vara? Ja, så det här är ju positivt. Självklart, för vi möter ett bra lag som spelar österrikiska högsta ligan. Så det är jättepositivt. Det är inte dåligt motstånd normalt, och de här är mitt i säsongen också. Så om man ska tänka på det sättet så ska de vara egentligen steget för oss. Men vi vinner med 3-1. Jättebra.